Idag är det ny video här på min kanal. Spela in, ja. Idag har jag tänkt att spela ett spel. Dead or Alive. Alive 4. Så går vi in. Ja, vad ni är. Men my coast home i Russia. Och går in liksom i game. Jag känner för. Ja, det är ganska läskigt spel så. Jag bara inte att ni ska kolla på det här. Egentligen. Men jag bara kör! Fan! Boom! Jag älskar det här spelet. Oh my! Ser ni? Det här ska ni inte kolla på. Bara ni som är typ... Ja, ni som känner bara. Men inte typ... Kom med. Ni måste typ vara minst kanske några år. För jag tycker man inte ska vara 3, typ 8 år och kolla på sånt där. Red Rose. Ready. Boom. Jag tycker den här är cool. Boom, boom, boom. Boom, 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 boom. Boom, boom. Nej. Boom. Boom, boom, boom. Boom, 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 boom. Det här går bara på ett 360 så tror jag. Och PS3 jag får inte ha fel. Ja, den där är han full. Han är skit. Nej men usch vad bra med. Han ligger som ner. Och ligger och solar. Det är coolt. Nej, jag måste li. Ni får kul. Ja, fan. Men. Oj. Jag har typ bestämt mig kanske för att göra kanske minst 2 videos per dag. Inte som jag gjorde från början. Typ 3-4 videos. Det gick upp mycket. Det gick jätte. Så we begin. Jag ser lite mer. Nej men aj! Gud vad... Kom igen. Jaha! Oj, cool. I hate weakness. Men på. Ja. Nej. Såg du det? Hon typ... Jag vet inte vad det är. Det är breakdance eller jag vet inte vad det är. Eller så finns det bara två. Det kan finnas bilar också. Det är lite... En gång fick jag en bil på mig. Men det humras. Aj. Sprit. Vilken sprit. Good best shot. Fy fan. Men. Eller vad heter weird? Vem är du då? Kolla när hon slåss. Bra petar. Det hon gör när hon slåss.
Ja. Men... Oh. Men... Men... Vadå så? Menar då? Jag ser mig i det. Jag vet inte vad det finns i någon spelbutik. Jag vet inte, men aj. Din... Sigo! Jag vet, det kanske går lång tid. Annars kan vi ju del 2 imorgon. Aj. Sen vill... Oj. Inspelningen. Sen kommer inspelningen. Oh my, nu är det nära. Oh my days. Kolla här. Boom. Det är som halva livet. Oh my. Kan man få våras? Inte porta sig. En gång blev jag aldrig skadad. Nej. Och kolla, den där bara boom. Men kolla, vad gör man grepp? Vad gör man? Jaha, där gör man grepp. Nej, det går inte tycker det. Men nu kriga. Vet ni. Single Joyce för det är fan skit. Alltså kolla. Jag flyger från upp till Paris. Nu måste vi stå. Men snish. De där OP. Men de skådar ingenting. Och så där kan den också. Jag kan visa kanske ifall ni vill ha nästa episod. Kan. Men oh my god. Tyvärr det får räcka till. Den var så.